Välkommen på en fikastund med Kebbyminnen. Idag så har jag en legend på besök. Jag får hälsa Ingvar Pettersson välkommen, som startade upp Kabina och sedan har fortsatt med Husbilslandet. Ja. Husbilslandet. Välkommen Ingvar. Tack, tack. Hur började en gång i tiden? Ja, det började ju i Kristinehamn, började ju, det var ju Nisse Gullberg som var före mig egentligen. Han började redan 1960 eller 61. Ja, ja. Och sen köpte en kompis till mig, Ted Gustafsson, och jag firman av honom. Och så flyttade vi och så startade vi ute på Skaraborgsvägen. Första år var det Thomson och Kebby. Så där. Ja. Så vi hade ju det första 65. Ja, 66 års modell. Okej. Det var ju inte helt felfria. Men jag för mig att du träffade Tore före mig genom att han importerade någon annan. Ja, vi hade Nisse Gullberg sålde en Donington, heter den. En engelsk. Nya Kristinehamnsposten där. Där är ju den här logotypen då med kabinan och så. Vad står det där då? Att ni bjuder på... Kaffe och Coca-Cola. Ja, och där är båtarna, ja. Ja. Och där har vi Tedde, Nisse... Tedde och Nisse och Håkan, det är du allihopa. Ja. Håkan, vart kom han ifrån? Ja, han var... De övriga bilderna här då, det är ifrån... Ja, det här är ju en vanlig crossbild. Och där är det också. Det är uppe i Norrland, sådär. Och sen så, det är nere i Frankrike. Jag åkte ju rätt mycket. Av 58, 50, ja, från och med 58 så åkte jag ju jävligt mycket i Frankrike. Ja, och hela Europa i och för sig. Jag hade inte en aning om att ni var fan, ute på då var, vida äventyr. Det är Körk-Emil, håller på många. Jajamän. Mm. Han är du också. Varför han heter Körk-Emil vet jag inte, för han var jävligt klipsk jävligt. Det kanske var därför att han var för smart. Och här har du en bild ifrån... Ja, det var när vi åkte med Tropa. Jag hade ett team då. Jaha, så där ja. Mm. Picco, det var ju en otrolig marknadsförare ja, också på sin tid. Ja, han hade ju jävligt mycket idéer. Det var ju han som startade Husansutställningen. Några mil söder om Kristinehamn ligger Husbilslandet. Som vi nu ska göra ett besök på. Ja, då har vi kommit fram till Husbilslandet. Och här möter jag då Ingvar i full fart med att sälja en av de största bilarna, vad jag förstår. Ja, Ingvar, vad är det för någonting vi ser framför oss? Det är en jättestor husbil kan jag se, men om du skulle beskriva den lite närmare, vad det är? Wow, det här var häftigt. En riktig sängkammare för fyra personer. Ja, det ser så ut. Och här har vi den främre delen. Ser väldigt komfortabelt ut. Och superstort barskåp med glas, inga flaskor. Här har vi lite rimligare priser då som ligger på 500 000-700 000. Ja, det här var lite häftigt med att kunna öppna dörrarna här bak. Ja, vad kostade den första husvagnen som du sålde för Kebby? Den måste väl kosta en 8000 någonting. 8000 och nu säljer du vagnar och bilar upp för ja, upp till 5 miljoner. Nästan upp till 6. Ja, här har vi nöjet och har både faderskapet och sonen. Och ni har gjort väldigt mycket tillsammans med Husbilslandet, vad jag förstår. Hur känner du Nitz för utvecklingen som har varit här inom husbilssidan? Och när börjar ja, Ingvar, då har vi kommit in i Sveriges modernaste serviceverkstad för husbilar. Och här möter vi vem då? Niklas Olsson.
Vad trevligt att komma in här. Ska du berätta lite grann hur ni har lagt upp det här innan vi går ut i verkstaden? Ja, vi har tillgång till 16 platser. Nej. Ja, ska vi ta en titt ut i verkstaden? Absolut. Och här till höger så ser vi en av de här drömbilarna där man kör väl in någon liten Ferrari i baken, eller? Ja, faktum är att den här är nog ett vanligt standardgarage. Då har man in någon Mini Cooper eller något liknande. Men vi har även en på utsidan som de har byggt som får in en Lamborghini. Det är ju en sån här vi ska ha, Yggvar, när vi åker runt med privatchaufförer, va? Ja, kan vi sitta i baren, du och jag minnas det som har gått ut hit. Det måste ju vara väldigt fascinerande att få jobba med en sån här omväxlande utveckling av husvagnar och husbilar och teknik. Ja, absolut. Det är i många områden att jobba. Alltså, du är elektriker och du rörmockar och du stöter på nya problem hela tiden. Så det blir aldrig tråkigt. Och jag förstår att personalen trivs här också i och med att det hela tiden är något nytt som kommer in. Ett stort tack för det här besöket. Och jag får önska er lycka till i framtiden. Tack så mycket. Och öka försäljningen gärna. Jobbar vi på. Ja.